Okej, hörni, vi har alltså fått en idiot som partiordförande. Om 4 månader är det partikonvent och då hoppas jag att vi ska kunna rätta till det. Det vill säga följa valberedningens ursprungsplan och tillsätta mig. Hej, gick det bra? Det gick bra. Theo har fått budgeten. Han har lovat att gå igenom den inför mötet med Tallberg nästa vecka. Är vi säkra på att han kan läsa? Jag skulle nog oroa mig lite mer för i eftermiddag. Eftermiddag? Ja, A-ekonomi. Varje partiledare frågas ut i 10 minuter om partiets ekonomiska politik. Och idag är det vår tur. Idag? Det blev tidigare lagt, men jag har meddelat till honom. Nej, vänta. Finns det inget vi kan göra? I Italien så löser de ju såna här grejer ganska smidigt. Italien? Du tänker bilbomb? Nej, jag tänker underhållning. Om man gör underhållning av alltihopa, då tänker man inte så mycket på vad det är de säger. Fler förslag. Ah, underbart. Var låg den någonstans? Här gången låg den i brödkorgen. Så jag måste ta in den här. Jag har gått ner flera kilo sedan jag fick det här jobbet. Och så skickar de på mig sånt här. Vår budget. Vill de inte att folk ska förstå? Va? Titta. Men du, älskling, jag gav ju dig Kjell-Åke Grips bok. Kjell-Åke Grip? Förra riksbankschefen. Han skriver om ekonomi så att man begriper. Uh-huh. Du? Här. Nej. Rosén? Nej, nej tack. Nej, vi vill inte att ni går igenom vår ekonomi. Nej. Nej, inte ens om det är gratis. Tack. Jag blir tokig att vara en försäljare igen. Va? Skulle inte du nixa det här numret? Nixa, vadå? Spärra. Jag kan ha glömt det. Men vill du att jag ska göra det? Nej, jag gör det. Det fixar jag. Du kommer inte att bli störd, jag lovar dig. Okej, Stig, rädda oss. Skriv ditt livs TV-tal. Det måste hålla om det så skulle framföras av Mumintrollet. Ja, vilket i princip är fallet. Okej, det ska vara klart senast nu. Paula, din vikarie har visst kommit. Vikarie? Vad ska jag med vikarie till? Ja, du är ju i 9:e månaden. Ja, men Jan-Erik, vi lever väl ändå på 2000-talet? Okej, men om det skulle bli så att du plötsligt får för dig att du kanske inte vill föra det här på kontoret så har vi ordnat en vikarie. Hon heter Linn. Hon är informatör. Informatör? Jaha, ja, så fint. Då kanske du kan informera din informatör om att jag kommer bli kvar här åtminstone till partikonventet. Nej, vi vill inte ha någon försäkring. Absolut inte. Nej, jag säger nej. Puss. Nej, jag sa inte till dig. Och sluta och ring här nu. Jag nixar. Ja. Jag inte vet jag vad det betyder. Nu är det så, det heter så. Jag nixar och ring inte mera. Jag är ju ledsen att det blev din första dag just idag. Ja, jag tycker han verkar fantastisk. Ja, folk brukar göra det. Men hittills har han fått prata fritt och på något mirakulöst sätt klarat det. Det är en annan sak att prata budget. Ja. Så vad ska ni göra? Ja, du, den som det visste. Vi har funderat på att försöka störa ut Nackamasten. Och ni kan inte passa på att presentera Hans Tallberg i samma program? Ja, när jag såg i arbetsunderlaget att ni ska introducera Hans Tallberg som ekonomisk talesman i nästa vecka. Och Hans är ju känd i näringslivet, så att jag bara tänkte att om ni slår ihop programmet med offentliggörandet så kommer ju Hans få all uppmärksamhet. Lina, vet inte vad du får betalt, men vad det än är så är det för lite. Jaha, vadå? Så jag behövs inte här längre då, eller? Paula, jag har ju inte sagt att du inte behövs. Jag har ju bara sagt att det var en väldigt bra idé av Linn. Om inte du vill ringa, då får ju hon ta det. Tallberg måste ju få träffa Theo så de kan förbereda TV-framträdande. Jag tycker bara att du ska gå hem och njuta nu av de här sista dagarna innan förlossningen. Ja, jag har hört så många hemska historier om hur fruktansvärt det är. Jag ringer. Tallberg? Ja? Ja, vi ska ha det. Nej, det är inga problem. Jag har precis avslutat ett möte på slottet så jag kan vara där på
På 2 minuter. Ja visst. Hej. Hallå? Det står en man här som säger att han ska gå igenom ekonomin med dig. Ja, men det var väl själva fan. Kommer de hit också? Det är inte möjligt det här. Säg till dem att gå därifrån. Vi ska inte ha någonting. Jo, men han säger att ni har ringt efter honom. Okej, vänta, jag kommer ner. Nu jävlar. Okej, då ska vi ta det väldigt lugnt här. Vi är inte intresserade. Går det in i lilla apjärnan eller ska vi ta det skriftligt? Förstår ni vad jag säger? Sluta och störa oss! Ska vi bara nixa er rakt upp i ansiktet, herregud? Nej, men nu förstår jag inte. Ni har ju ringt till mig. Förlåt, men har vi ringt till er? Varför skulle vi ringa till er? Jag vet precis vad sådana som ni håller på med. Och det kan jag tala om. Att om jag skulle köpa någonting av er, då skulle jag göra det av någon annan. Absolut. Nix! N-I-K-S! Okej? Okay? Ut! Ja. Okej, du är med på upplägget nu? Ja. Anna Kling på Ekonominyheterna kommer ju tyvärr göra allt för att prata ekonomi med dig. Vår styrka är att Hans Tallberg kommer hit. Och att vi passar på att presentera honom som vår nya ekonomiska talesman. Mycket bra. Ja, låt honom besvara alla frågor. Ja då, hörru du kan vara alldeles lugn. Jag kommer inte säga ett ord om ekonomi. Nej, det där får bli din och Tallegrens huvudvärk. Jo, du, och inte fan går den över. Tallberg heter han, Hans Tallberg. Han är en mycket respekterad person inom finansvärlden. Ja. Ah, han liknar precis den där säljaren som jag. Va? Han kan inte ha hunnit långt. Ja, hej. Nej, du, jag hörde det. Det var ju bara ett missförstånd. Ja, ja han trodde ju du var ett missförstånd. Jag vill du det. Jag med en gång så du intervjuar mig när som helst. Tack. Hej, Linn. Det är jag som ska bli din nya assistent. Ett par dagar kanske max. Ja, hej. Reportrarna är här nu. Ja. Grundregeln är journalistrummet allt bandas. Så tänk på vad det står, okej? Anna Kling. Ja. A-ekonomi. Hej. Hej. Det här är Leo Santos, min fotograf. Ja, hej på dig. Tjena. Linn här berättade att ni blir två. Mm. Ni är ju ekonomisk talesman också. Precis, just det. Kan du säga något nu? Off the record. Yes. Vadå, vad sa? Vad gör du hemma? Va? Jag är sjuk. Jag har typ feber. Typ feber? Frida är sjuk, hon har typ feber. Och ringer tillbaka. Hej älskling, det är jag. Du, den där riksbankschefen du kände, kan du be honom att komma till Oxenstiernska Europosi? Vad säger du? Kan jag göra vad då? Jag tänkte så här va? Att han kanske kunde tycka att det var kul att vara så att säga vår ekonomiska talesman va? Ja men Tallberg då? Nej, men älskling, börja inte du också med Tallberg här nu? Då kommer ju trasa sönder mig fullkomligen. Du kan väl säga så här att jag är en stor beundrare av... Vad heter han nu då? Kjell-Åke Grip. Ja, exakt. Säg att jag inte är här. Pappa, du är inte 12. Kan jag inte göra. Okej, okay. Då skvallrar jag för mamma att du skolkar. Han är inte hemma. Han är borta på... Jag är inte... Nej, men tjena, tjena. Hejsan. Det här är min dotter Frida. Och det här är min fru... Vad tog du vägen då? Där, just det, vi har såna här walk-in-garderober. Ja, är det något särskilt jag kunde hjälpa till med? Blir det någon intervju? Ja, ja, absolut. Definitivt blir det det. Det ska det visst bli. Linn, är du söt och visa ner där så kommer... Säg till att han kommer snabbt. Jag hinner inte förklara. Nu kommer Frida. Hej. Mamma, snälla säg att jag är adopterad. Ja, nu behöver vi kanske inte stressa fram den här intervjun för att det är... Herregud, vi är ju unga. Vi har ju hela dagen på oss. Ja, inte riktigt tyvärr.
Vi andra jobb som väntar. Förlåt mig. Ah, Paula, förlåt mig. Var är Jan-Erik någonstans? Han hämtar Tallberg. Nej, så jag tror inte han gjorde det, för att det har hänt en liten grej. Hänt? Det är så här, va? Att, ja, jag förklarar sig, men det, jag tror att ni kommer bli ganska stolta över mig. Ursäkta mig en liten stund, det ringer oavbrutet. Be Jan-Erik komma. Du ska ha ett stort tack för att du kom hit igen, Hans. Jag hoppas du förstår att det är ett stort missförstånd alltihop. Välkommen. Ja. Han ringde tillbaka. Okej, vad sa han då? Han kommer på 45 minuter och underbart ut snille. Älskling, vad skulle jag göra utan dig? Va? Jag är ledsen. Ja, det är ingen fara, det är ingen fara. Vi behöver nog veta hur vi ska ha det. Absolut. Först säger han att vi ska köra. Sen säger du åt oss att vänta och sen... följer med oss ner och står i telefon. Ja, precis. Blir det en intervju? Nej då. Jo, det är klart det blir en intervju. Herregud. Men jag tänkte så här, va? Att om vi skulle helt enkelt ta en rejäl lunch, ska vi säga en 45 minuter, någonting sådär, så går vi ut och firar en liten stund, va? Fira? Ja, så kan vi fira lite under lunchen, menar jag. I 45 minuter, det är väl ganska lagom att fira, va? Ursäkta du mig en liten stund, jag har ett litet ärende. Ett ögonblick bara. Du är bara kort. Jag har inte tid att prata. Jag har alltid grönt. Jag har löst problemet. Löst? Vadå? Ja, vårt problem är Grip. Grip har tackat jag. Grip? Förre riksbankschefen Grip blir vår ekonomiska talesman. Nej. Tallberg är vår ekonomiska talesman. Nej, men snälla vän, är du alldeles förvirrad? Det var ju Tallberg jag körde ut i morse på gatan. Ja, det vet jag väl. Han var inte alls glad. Men jag ringde in honom igen för ett samtal och var mitt allra skärmigaste. Så nu är allt bra igen, tack och lov. Men varför får inte jag veta så? Får jag veta det nu? Men snälla, Jan-Erik, i fortsättning vill jag veta det här innan jag får reda på det. Du, nämner du med ett ord för Tallberg att du har frågat Grip så hoppar han av direkt. Du går in med kaffe till honom och du ser till att blåsa av Grip. Okej. Okay. Nej, men tjejer, vi stod precis och pratade strunt här. Ja, inte om dig, men alltså, det var kul att se dig. Tjenare. Ja. Annars? Jo, tack. Du verkar ju inte så intresserad, men Jan-Erik övertygade mig att jag hade fel. Jaha, nej, du vet, det där var, vad ska vi säga, en sån här politisk jargong. Du, jag ska väl ta och ringa ett samtal då kanske. Det är väl bäst. Ursäkta du mig 2 sekunder. Tack. Linn? Grip svarar inte. Får jag fråga dig? Varför är det så farligt att Tallberg får veta att vi pratar med andra? Därför att Grip och Tallberg är svensk näringslivs största fiender. Ja. Därför att för 2 år sedan var Grip otrogen med Tallbergs fru. Jaha. Och varför fick inte jag veta något då? Därför att ingen vet det. Därför att det är en av svensk näringslivs största hemligheter. Aha. Därför att både Grip och Tallberg skulle åka dit för insiderbrott om det kom ut. Ja, just det. Det tycker jag var kul, det där språket, verkligen. När man säger en sak och menar något precis något helt annat, så det är liksom tvärtom språket. Det tycker jag är jättekul också. Vad menar du? Verkligen jätteroligt. Vad pratar du om? Det är att man menar tvärtom, inte det du precis sa, utan något helt annat. Helt... Du? Nej. Dig. Den här. Aj! Vad gör du? Spiller du ner dig bara sådär? Nej, vi måste byta skjorta på dig genast. Att den går? Ja, jag tror det. Okej, spola tillbaka då. Och varför fick inte jag veta något då? Därför att ingen vet det. Därför att det är en av svensk näringslivs största hemligheter. Därför att både Grip och Tallberg skulle åka... Herregud, vi måste få bort det här. Vad du menar, bryta mot grundlagen och pressskyddet? Du, jag skiter i grundlagen, jag skiter i pressskyddet. Det är klart jag inte gör, jag har det största respekt för detta. Men det här är ett undantagstillstånd, så är det, just det. Jäkla, just det. Theo, det här har du gjort, inte jag. Nej, tvärtom. Vi har inte ens varit här, förstår du. Du har varit hemma och firat jul och jag har loggat in så hemifrån, så att... Nu går vi härifrån, så. Lin. Vad är det? Jävlar.
Ringen. Jag tappar ringen. Vad fan är det? Det måste ligga i väskan. Jag känner på dig. Tjena. Vad gör du här? Ja, plånboken. Jasså, vad ska du med den till då? Jag glömde pengarna till lunch. Nej, men du, vi gör så här. Jag bjuder dig på lunch helt enkelt. Nej, det är okej. Okay. Den ska nog inte ligga här. Nej, okej. Okay. Ursäkta. Jag hade inga problem. Inga som helst problem. Gå efter. Ett litet ögonblick, får jag bara säga så. Oh, hej. Hej. Själv. Kjell-Åke Grip. Ja, det heter jag. Precis, det stämmer. Du, Kjell-Åke, jag tänkte om du bara hänger med en liten stund här så kanske du kunde vila och sätta dig ner och pusta ut en liten stund. Du ser lite strött ut. Hallå, hörni. Förlåt mig. Får jag bara kolla din väska? Va? Ja, det är nya rutiner bara så att vi börjar. Får jag fråga dig, har du packat väskan själv? Vad säger du? Ja, nej, men du har inte lämnat den i någon slags obevakat... Nej. Du såg att jag precis... Ah, vad bra. Nej, ni skulle bara ana vad folk smugglar med sig i andra svenskar. Förlåt mig bara. Du, vad fan gör du? Nej, det är hemligt. Det är inte hemligt som att det är inofficiellt hemligt på det viset, utan det är... Nej, men då så. Nej, jag ser att du också är en hedlig representant för media, så att... fortsätt att gå på lunch då, så, och ja, du blir fri. Det är du. Hej, hej. Vad fan säger du? Du satte Grip och väntade i kopieringsrummet. Här. Jo, men det var ju närmast. Jag ville inte att han skulle träffa Tallberg. Okej, så här. Mm. Tallberg kan ju inte sitta och vänta hur länge som helst. Du får gå in till honom och prata lite. Ja. Nej, prata inte. Var trevlig bara. Och sätta in i budgeten om du kan. Mm. Jag får ta hand om Grip och se till att han kommer härifrån. Och så får Paula hämta tillbaka journalisterna så den här intervjun kan bli av någon gång. Du, sen behöver jag också mamma ledigt ett tag. Ja, och där sitter du, ja. Tjena. Hejsan. För ursäkta mig, det är en del att stå i. Det är en del beslut som ska tas och så vidare på sådana saker. Men vi är väldigt smickrad och glad att du vill bli vår... talesman. Talesman. Jajamensan, så är det med den saken. Så att... annars? Förlåt? Annars? Kan du ursäkta mig en sekund bara? Lin, kan du leta reda på ringen på kontoret innan du kommer tillbaka? Ja, absolut. Nej, men ser du, tjänare, hejsan, Theo Rosén heter jag. Ja, jag vet. Vi hälsade alldeles nyss. Ja, det gjorde vi precis. Det kommer jag väl ihåg. Exakt. Innan du satte mig i det där lilla rummet och väntade. Det lilla rummet, ja. Det är väl trevligt. Jajamensan. Men alltså, det här ska nog kunna ordna sig, tror du det? Jag fick veta av Jan-Erik här att ni har bestämt att inte ha någon talesman alls. Nej, tyvärr. Det blev ju på det viset. Det handlar lite grann mellan två stolar kan man väl säga. Så att, men en sak ska du veta att jag är en stor beundrare av dig, du gamle riksbankschef. Kjell-Åke Grip. Kjell-Åke Grip. Här har du kardan. Tack ska du ha. Vad kul att du ville titta in i alla fall. Så att, det drar lite grann. Så det är gamla hus som slår. Så att, men det får man väl ta som det kommer. Ja, då ska vi... Ett litet ögonblick, förlåt. Vad i helvete håller du på med? Hur tänker du nu? Ja, men du höll emot den där dörren där. Visst gjorde du det? Nej, tvärtom. Utan jag försökte ju hjälpa till att öppna den. Men det är de här gamla husen. Det är ju snea vindar där. Men nu glömmer vi det. Nu koncentrerar vi oss på den här intervjun, Kjell-Åke Grip. Vem sa du? Nej, vad säger jag? Förlåt mig. Jag har haft det namnet på nätinnan hela dagen. Men det var lust att du nämnde det faktiskt. Men som sagt så... Vad håller du på med? Nej, men tjena, hejsan. Känner herrarna varandra? Glömde den här. Hej Hans. Nej. Ska du också gå? Ja. Men, var ska ni någonstans? Vänta ett tag. Förlåt mig. Var ska du gå? Vad håller du på med? Theo Rosén, som alltså sitter här ensam trots att en ny ekonomisk talesman hade annonserats. Kan du då själv beskriva huvudriktningen i er budget? Nej,
Jag behöver nås hjälp för att kunna göra ett bra jobb. Och jag vet inte vad jag ska säga om ekonomin när jag inte vet vad de andra tycker. Så att jag kommer från Västerås och jag kan inte ens allt om den lilla staden. Vänta, det är något som inte funkar här. Theo Rosén. Nej. Paula! Paula! Den kommer! Vem? Barnet! Smart. Hörrni, jag tror tyvärr att vi får ta och bryta här helt enkelt. Paula här ska föda så att... Jag får tacka dig så jättemycket. Du kom. Tack ska du ha. Även dig. Jaha, där ser du. Vad var det jag sa? Folk skäl som korpar. Va? Tack ska du ha. Jag ska inte komma först på torsdag! Nej, precis. Jag har inte tid! Nej, hon har inte tid där så att det är bra. Spela inte över, det är bra. Jag tänker hålla emot. Ja. Det här kommer göra ont. Aj. Men hon kommer ju föda, herregud. Ja, men säg något då. Kan du gå och hämta handdukar? Och du borde koka vatten eller någonting sånt där. Skynda på dig då. Paula. Vad ska han heta? Även om det aldrig kom något barn gjorde Theo Rosén en hjältemodig insats när han körde i sin assistent i sjukhuset. Hans vädjan till folket har enligt vår egen undersökning också fått ett stort gensvar. Partiets siffror har stigit. Herregud! Men det är ju inte normalt. Hon hade ju krystvärkar. Hur kan man hålla emot? Paula är inte normal. Hon kommer hamna i Guinness rekordbok som den första kvinnan som föder i 12:e månaden. Så nu är det vi tre. Vi tre och Mumintrollet. Jag är övertygad om att mina medarbetare gör allt för att stötta mig. Och det kan jag garantera att det är ömsesidigt. Jag hoppas de känner att jag stöttar dem allt vad jag kan. Det kan finnas folk både här och ute i landet som har saknat en tydlig ledare. Och till er kan jag säga... Nu har ni fått den.